två. Kör. Starten har gått i dagens andra lopp. Vi har invändet 2 Esprit Boko, närmast följd av 3 Sweet Incato. Sen följer ryck på ledaren Galoppera nu 9 Affedara. Vi har upp som tredje stå 7 Adrian's Girl. Längre ner följer på innerspår 1 eller Riffifi. Andra spår följer där 8 Harry the Red Sense. Sen följer 10 Tempestes, 6 Enjoy Miss Clown, 5 Sundbo, 10 Bastoklungan avslutas av 4 Silly Crofter. 500 meter på 19,6 med 2 Esprit Boko i täten. Nu under press av 7 Adrian's Girl. 7 Adrian's Girl pressar och övertar ledningen här 1500 meter före mål. Leder hon närmast av 2 Esprit Boko. Sen följer 3 Sweet Incato. Vi har efter en lucka 8 Harry the Red Sense. Efter ytterligare lucka följer sen 5 Sundbo Tibast. Längre ner sen 6 Enjoy Miss Clown. Diskvalificerade nummer 1 Le Refifi med Thomas Lundgren, nummer 10 Tempest S med Jan Hagman. 7 Adrian's Girl i täten kommer här upp till varvningen. 1000 meter passeras på 18,8. Följs närmast av 2 Esprit Boko, 3 Sweet Incato. Fram i andra spår i 8 Harry the Red Sense. Efter en lucka 5 Sundbo Tibast, sen har vi 6 Enjoy Miss Clown och sen följer 4 Silly Crofter och 9 Affedara. 7 Adrian's Girl i täten ute på slutvarvet i rygg följer 2 Esprit Boko som nu i andra spår följs av 8 Harry the Red Sense. Med som fjärde följer 3 Sweet Incato. Vi har fram i andra spår 5 Sundbo Tibast. Vi ser dem ute nu på den sista bort i långsidan. Vi har i täten 7 Adrian's Girl. Snett på utsidan följer 8 Harry the Red Sense. Sen följer i ryggledaren 2 Esprit Boko och med i andra spår följer 5 Sundbo Tibast och som tredje på innerspår följer 3 Sweet Incato. De går in nu i slutsvängen 7 Adrian's Girl. Snett på utsidan följer 8 Harry the Red Sense. Sen följer 2 Esprit Boko och med som fjärde tar vi 5 Sundbo Tibast. Strax ur slutsvängen in på upploppet vi har på innerspår i en längsledning 7 Adrian's Girl. Galoppera 5 Sundbo Tibast, det är 7 Adrian's Girl, närmast följd av 8 Harry the Red Sense. Vi har invändet sen som tredje häst 2 Esprit Boko. Med mindre än 100 meter i mål i en längsledning. Vi ser här 7 Adrian's Girl, vi får in på 7 Adrian's Girl. I cirkeln sitter Robert Berg.